Innan du stänger av din spint så måste du generera matchrapport. Att generera matchrapport innebär att du sparar den i din spint så och enkelt kan föra över den i fogis. Om du vill justera någon matchhändelse, till exempel en målskytt, kan du göra det i din spint så innan du genererar matchrapporten. Men du kan även göra det senare i fogis. Välj lag, funktion och sen rapporter. Under visa redigera händelse kan du göra dina justeringar. För att generera matchrapporten går du till lag, funktion, rapporter och väljer generera rapport. Nu finns matchrapporten sparad som en fil i din Spinso och det är dags att logga in på Fogis igen för att skicka in den. Se till att din Spinso är ansluten till datorn med USB-sladden. Logga in med dina inloggningsuppgifter som du har fått från Svenska fotbollsförbundet. Välj fliken uppdrag och sen uppdrag i nedre raden. Klicka på matchnumret och sen på Domarrapport. Nu klickar du på Läs in rapport från Spinzo. Välj bläddra och peka på din Spinzo märkt SPF under den här datorn. Dubbelklicka på Report och peka på din aktuella match. Välj Ladda upp fil. Om du vill kan du även göra justeringar här. Radera spelare, markera ersättare, lagkapten, justera tider eller händelser. Kolla så att allt är okej okay och välj Spara händelser. Kontrollera matchrapporten en sista gång. Administrera eventuellt ledare i respektive lag. Till exempel lägg till funktionärer på bänken eller registrera eventuella avvisningar. Välj Spara och godkänn och klicka OK i rutan som kommer upp. Klart! Nu är matchrapporten sparad och godkänd.